Alltså, är det inte lite konstigt att de ger oss en marschalkstav? De vet ju om att vi har en skeppsklocka istället och den här är inte ens våra färger, den här är ju för fan röd. Oj! Tjena Bors! Hoppas ni mår bra! Vi på Göteborgs har varit lite oroliga inför hur vårbanen ska spela ut sig. G50, what up? Ja, göteborgare, eller hur? Det som är viktigast dock på en bal är ju att kuratelet gör en jäkligt pampig entré. Mm. Men Olle, det har de ju redan gjort. Antagligen så har nog Malmös kuratel gjort sin entré vid det här laget. Var den pampig? Ja, den var pampig, vi säger det. Men jag tycker ändå vi ska komma med lite tips till dem på hur man gör en pampig entré. Om de nu inte har gjort det redan. En pampig entré. Ja. Hur som? Det första som behövs är... Vad var det där för låt? Ja, det där gjorde du i alla fall bra, Jonathan. Fan, tack. Ja, fan, tack. Det ska du ha. Jag känner där Ville då med sin nya bad boy aura, läderjacka. Här har han kommit in på en motorcykel på vårbalen och du hade stått där och jämat i bakgrunden. Det hade fan varit någonting. Pampigt. Definitivt. Mm. Definitivt. Mm. Men vad behöver man mer då? Ja, det här var ju fett. Ja, det här sög ju. Effektfullt. Men alltså killar, vi pratar aldrig om det här igen. Nästa grej. Tre gutter, en önska, ett beslut. 1 triljon miljarders miljoner norska oljepengar. Ett gemensamt mål, att göra den fetaste entrén världen någonsin sett. Ever. Ja. Förstod ni någonting av det? Hästar har ju 4 ben och också ett antal växlar. Olle, kan du berätta lite mer om dem? Den första växeln, den andra växeln och trav. Du säger ingenting, min kära lilla pony. Men du är den jag gillar mest. Där står han. Nu har vi ingredienserna. Nu ska vi baka kakan. För den mest episka entrén någonsin. Exakt, kakan. Ja, just det. Entrékakan, va? Hey, what about you?